Robert Burakovsky, ja, du är ju fortfarande en aktiv hockeyspelare. Hur kändes det ut här i veteranmatchen? Det var så jävla skoj. För det första är det publiken. Det var fantastiskt att komma in och spela en sån här match med så mycket publik. Och sen träffa alla gamla boysen. Alltså, det känns som det var igår. Det är skönt. Det var nu en roligare kväll. Ja, vad är det som kommer att hända ikväll? Det vet vi faktiskt inte. Persson sa bara vi ska hålla i hatten. Och ja, du vet ju själv det, när han gör någonting så är det all in, och det brukar vara bra. Ja, det blir inget halvdant om vi säger så. Nej, det blir inga halvrå, utan det blir en helrå. Kedjan med Mats Näslund och Patrik Sylvegård, vad tycker du? Ja, men det är gamla legender ju. Jag och Mats, och vem var den andra? Ja, det var väl Sylvegård, var väl inne där någon vän? Ja. Nej, jag skojar. Nej, men alltså, bara för träffar i omklädningsrummet och så här, alla gamla goa. Det är synd att att vi fattas många andra goa gubbar som vänner dem i högre toppen där uppe som inte kunde komma. Men bara liksom, det som jag sa, det var som igår. Och liksom, alla har smaj på läpparna och sånt. Sen är det alltid surt att förlora, man vill alltid vinna ju. Men sen måste jag säga, de var kanske 15-20 år yngre än vad vi var. Och det märktes ibland ju. De var duktiga, så det... Men det var jävligt roligt att vara där ute. Du gjorde en balja också? Två till och med? Ja, till och med. Vi får inte glömma det. Mm. Nej, men det skulle varit ett par till kanske. Men det är roligt att liksom, publiken får se lite mål och lite så. Så vi kan hoppas att glädjen fortsätter till eftermiddag också. Får man säga att du har fuskat och spelat Division 3-hockey eller? Ja, lite. Jag är inte menig, men det har blivit fler matcher än jag trodde. Och liksom, när jag var här ute och först spelade var jag jättetrött, men sen så blev det bättre och bättre. Men ja. Ja, jag har ju kanske lite bättre tempo än vad de som är här inne. Men ja, men det var ett bra lag att möta, så att det får jag lugna ner lite nu här med något gott att dricka, så jag får ner pulsen lite. Ja, ha en riktigt härlig kväll allihopa nu då. Ja, det ska jag ha. Tack så mycket.